Tjenare mannen och välkomna hit till Surgeon. Surgeon Simulator 2013 R. Click to begin. Vad ska man klicka på? Socker. Ska man styra fingrarna? Ja men det är lugnt. Det är lunch. Jag gick precis och bajsade. Die. Fuck you. Hur mår andra handen? Så, lunch. In med handen där. Det här kommer hjälpa. Vänta. Här gick inte det. Där, kom igen. Där. Men fan, tar man upp saker då? Jag klarar. What the fuck? Okej, det är lugnt. Jag har här. Vi tar den här. Vi har den. Musik. Musik hjälper. Ta det lugnt. Andas. Jag kan hjälpa dig. Jag tar upp den. Det är lugnt. Här har vi en nyheter. Det är lugnt. Jag ska rädda ditt liv. Jag har gjort det här aldrig förut. Ja, det är lugnt. Fan, helvete. Fan, det är så svårt att plocka upp det plötsligt. Bort. Ni har allting i vägen. Ja, vi behöver en sån här nu. Rotate my hand. Han har tatuerat. Ser du hans fingrar? Han har tatuerat det. Lugnande hand hjälper alltid. Inga reben kvar nästan, men ändå. Det är lugnt. Hör du? Yeah, my man! Woohoo! Hey. Är du glad nu? Nej, vad ska jag? Okej, det är inte ett skämt. Kom igen nu! Rock and roll! Ja, här! Hej, nu lever du! Kom igen! Här ska du ha. Lever du? Lev, goddammit! Lev! Lev! Fint. I'm out of here. Jag kan inte gå ut. Det är något fel. Det är allvarligt här nu. Det är allvarligt. Hur händer min hand? Jag vet inte. Tillsammans mot stjärnorna. Ner! Här har nya hjärtat. Du behöver den. Den funkar. Ta bort allting skit med oss. Bort! Vi tar den här lådan kvar. Min väg. Jag kan slå bort dem med fingrarna. Här, jag vet inte. Jag får nästan vänta. Jag ska få upp den. Den här killen har druckit för mycket. Varför han hit? Varför han läkare? Sonic Screwdriver. Kan den här grejen bara flytta på sig? Jag kan touch penis. Nu ser det inte ut som jag har en arm ännu. Kolla så här. Herre, jag måste rädda hans liv. Och det enda jag gör är leka. Jonathan, förlåt mig leka. Min hand beter sig som en ekorre, fan. Kolla. Säg alla ekorre, jag lovar det. Nu, här hjärtat. Felix, upp. Och ner! Man kan inte slå det som suger. Tänk om jag måste säga allvarligt rädda hans liv. Och de bara, nej, du får inte slå. You can tell me what to do. Ja, vi spruta hjälper. Hans liv är ju till mig värre fara än Kikki Danielssons liv. Ah shit, det här är inte alls bra. Hur jävla stor mage har han egentligen? Han bara, här är min mage, jag är jättekör. Jag kan rädda ditt liv, det är lugnt. Hallå, hör du inte mig eller? Är du död? Jag ska rädda dig. Sluta andas. Jag gillar att ta på andas människors ansikten. Jag är en stor fan. Okej, nu. Nej! Råtta! Jag ska rädda dig. Jag lovar dig. Alltså, så fort jag räddar ditt liv så lever du.
Varför har vi fortfarande igång musik i bakgrunden? Den bara ska liksom på radio. Kungen knarkar va? Nu är jag kungen. Jag ska hjälpa dig. Fan i helvete. Hur gick det där? Det gick ju skitbra. Vi måste stabilisera honom. Vi måste häva in 10 centiliter av typ burkmajonnäs. Är du Spider-Man? Nej, då måste jag tyvärr. Ja, en pizza själv. Tänkte ta. Men ska bara få upp. Jesus Christ. Den där. Den där är lite vägen. Och så tar vi här. Ska bara lyfta den lite. Vi måste ta bort det här. Den är lite i vägen. Och där är hjärtat. Ska bara hjälpa till. Vad fan var det här nu då? Jag gjorde allting rätt! Ja, det där var allting från Surgery Simulator. Nu kan ni testa att åka till sjukhus och göra det här. Helst inte, men försök ändå inte. Ja, ni fattar. Ha det bra, kex och klag.